tänkte jag göra en hederlig helgvlogg. Idag är det fredag den 6 mars. Yay! Idag tänkte jag göra en helgvlogg, som sagt. Jag redigerar nyss en Q&A som ska komma upp imorgon. Nu är klockan 1:30. Jag kom hem typ 12. Gick ut med hunden. Nu ska jag plocka ur diskmaskiner. Sätta saker i diskmaskiner så mamma och Mattias inte blir arga. Och men gud. Sen ska jag packa. Och så. För jag ska till min moster i Avesta. Men gud, vad konstigt det här blev nu. För att jag kom ju på att jag har ätit också. Jag åt lunch hemma. Men oh my god, vad konstigt det blev. Jag kom ju på en sak. Ja. Vi får lösa detta. Men häng med ut i köket. Yay! Alltså, jag tänkte faktiskt byta. Fan. Jag tänkte faktiskt byta om. Jag tänkte... Nej, jag litade bara att det står stadigt. Jag tänkte byta om. Jag tänkte packa nu och sen kolla på lite igels och festen. Så... Jag kan visa vad jag har på mig sen när jag bytt om och packat. Så här ser vi här då. Men jag bytte bara byxor. Jag har en Levis tröja från såklart Levis. Och sen bytte jag bara byxor. Så jag har ett kostymbyxor aktiga från Veromoda. Så... Nu ska jag kolla på igels och det och bara ta det lugnt. Jag packar allting här i... Ja. Nu väntar vi bara på att min moster ska skriva att hon är hemma. Nu är klockan snart 9 och jag... Jag ska sminka av mig och borsta tänderna snart. Nu har vi ätit frukost. Klockan är typ 10:55. Det var jättegott. Nu gick hon till tvättstugan igen. Och jag kollar på lite tv. Och vi får se vad vi ska hitta på idag då. Så vi hörs sen. Yay. Okej, nu ska vi äta frukost. Frukost. Och vi har lite pannkakor. Vi har bröd. Vi har hallon. Vi har brieost. C-vitamin. Jag tog ananas. Och propad. Och nu kollar vi på Ullared. Nu är klockan 1:45. Och jag gör typ ingenting. Jag kollar typ bara på YouTube. Nej, YouTube. Jag menar TV. Medan min moster är... vad heter det? I tvättstugan. Så, ja. Alltså, gud vad jag är trött. Nu är klockan
4. Och vi har bara varit i soffan och typ chillat, ätit godis och kollat på TV. Jag är jättedrött. Kanske för att jag vaknar klockan 7. Så, ja. Nu är jag hemma igen och nu tänkte jag duscha. Jag är ensam hemma. Nu är klockan så mycket som typ 6:30. Och jag har duschat, bytt om till mjukiskläder. Och nu ska jag göra toast till mig. Och jag återkommer när de är klara. Okej, nu har jag 2 toast med bara ost. Nu ska jag kolla på serie och sen bara... Ja. Nu är klockan 9 och jag ska faktiskt fortsätta kolla på YouTube och inte göra någonting. Men jag såg att tvättmaskinen var klar. Och eftersom att mamma och Mattias inte har kommit hem än så kan jag hänga upp tvätten. Och sen ska jag borsta tänderna och sen ska jag byta om. Men man undrar ju, vad fan har de gjort av tvätt? Ställningen. Ja, ah, där är den. Åh gud vad mörkt det var i deras rum. Så jag tar fram den. Det är så mörkt. Alltså vi har ingen lampa i vardagsrummet. Så det är så mörkt där. Alltså man blir ju så här. Nu är jag ensam hemma. Jag blir paranoid. Ja, men nu ska jag hänga upp tvätten så hörs vi efteråt. Nu ska jag äta de här mackorna, dricka vatten och så kolla på Big Brother. Nu är klockan 10 och jag ska ta fram kläder tills imorgon. Men jag vet inte vad jag ska på mig. Så jag får väl leta. Så. Okej. Okay. I am home alone igen. För att mamma och Mattias. Gud vilket tråkigt väder. Mamma och Mattias skulle tydligen gå ner på stan och hämta bilen. Och sen skulle de typ handla, så jag är ensam hemma. Plus så är klockan typ 10:20. Och jag tänkte packa idrottsväskan. För jag har idrott imorgon. Men alltså, oh my god, det är så nice imorgon. Jag har bara svenska och sen har jag idrott. För att sen hämtar mamma mig. Och jag ska till tandreglering i Västerås. Och de ska göra avtryck på mina tänder. För att jag ska få så här nattskena. Så det ska jag göra imorgon. Så jag har bara 2 lektioner, vilket är nice. Och ja. Men vi hörs snart sen. Ja. Nu är klockan. Medan min dator håller på att uppdatera ska jag läsa ut det här husdjuret. Det är klockan 17:45 och jag ska äta en macka och risgrynsgröt med kanel på. Det är kvällsmat och kolla på en serie just nu. Alltså jag kom på nu när jag redigerade den här vloggen från i helgen att jag definitivt inte hade gjort det avslut. Jag hade inte sagt hej då eller något, så jag får göra det nu istället upp typ en vecka senare. Eller det är inte ens gått en vecka. Men
Jag ville bara säga, hoppas ni verkligen gillar mina vloggar. I så fall tryck på tumme upp så vet jag att ni uppskattar dem. Så ses vi i nästa video. Hej då.